är det olagligt framstår man som skyldig inför en oskyldigt anklagare för något i sovrummet vad säger lagen om att fjärradera en beslagtagen mobiltelefon? tycker du att cannabis bör legaliseras i Sverige? Vänner! Välkomna tillbaka till Advokatsnack, David Massi här. Idag blir det en Q&A. vi har fått in massor med frågor både här på Youtube och på Instagram och jag ska försöka besvara så många av dem som möjligt. Är det olagligt att sitta som passagerare ifall föraren kör på ett olagligt sätt? nej, det är det inte. Men om man medverkar på något sätt i olagligheterna, ja då kan man själv göra sig skyldig till brott. Men om vi har en situation där föraren till exempel kör för fort. Ja, det drabbar inte passageraren. Vad säger lagen om att fjärra deras en beslagtagen mobiltelefon om de missat att stänga av den? Ja, när en polis tar en telefon i beslag då har de rutinen att omedelbart sätta den i flygplansläge men vi leker med tanken, rent hypotetiskt, att polisen skulle glömma bort att göra det ja, då har ju du rätt, givetvis, att hantera din data så som du vill om du av någon anledning vill radera ditt, din iCloud eller om du vill radera din telefon så kan du väl göra det om du önskar jag har i vart fall väldigt svårt att se att det ska finnas något hinder för dig att göra det. Det är din data, du får göra vad du vill med din data Vad är det bästa tipset för att bli en bra försvarsadvokat? nummer ett är retoriken, retoriken är det absolut viktigaste verktyget för en försvarsadvokat förmågan att kunna övertyga domstolen nummer två är engagemanget, se alltid till att vara engagerad för din klient kämpa för din klient och nummer tre, det är att alltid vara påläst du ska kunna bäst och mest i rättssalen och glöm inte heller bort att man blir aldrig fullärd trots att jag har jobbat i den här branschen i långt över 20 år nu så letar jag hela tiden efter förbättringspotential områden där jag skulle kunna förbättra mig ännu mer för att bli ännu duktigare Framstår man som skyldig inför en domstol om man anlitar en advokat? Absolut inte, man framstår nog snarare som ganska klok om man har anlitat en advokat det där med varför ska du ha en advokat, du har väl inte gjort något? du är väl oskyldig det där resonemanget, det går inte domstolarna på. De tänker inte i de banorna Vilka brott tycker du är de mest intressanta att ha förhandling om? Ja, man skulle kunna tro att advokater generellt sett är av uppfattningen att det är de här mastodonträttegångarna, de som pågår i 20, 40, 60 dagar som är de absolut roligaste men faktum är att även de här kortare förhandlingarna är otroligt intressanta en förhandling som pågår under en halv dag eller en dags förhandlingar är också givande, är också intressanta de roliga momenten är ju att hålla motförhör och att plädera och det får man ju göra i princip i alla brottmål oavsett om det är en halvdagsförhandling eller om det är en rättegång som kommer pågå i 20 eller 40 dagar målet är ju att få klienten frikänd om det är klientens inställning, om klienten förnekar brott och att försöka övertyga domstolen om den slutsatsen, det vill säga att klienten är oskyldig. Det är det som är utmaningen. och Lyckas man med det så är det otroligt tillfredsställande och otroligt roligt oavsett om det är en huvudfallning som pågår i en halv dag eller om det är en huvudfallning som pågår i 20 eller 30 dagar. angående den nya lagen där polisen med våld kan tvinga dig att låsa upp din telefon innebär det att även närstående kan tvingas till det? faktum är att polisen kan tvinga i princip vem som helst att öppna upp sin telefon lagtexten i 27.17f den är inte begränsad till misstänkta där pratar man om personer, man pratar inte om misstänkta så om polisen har tagit en telefon i beslag som är av intresse i en brottsutredning så kan de tvinga den person de tror kan öppna upp den här telefonen den personen kan de tvinga att öppna upp telefonen med om den personen vägrar, ja, då kan de ta till våld för att ta den tummen och placera den på telefonen och det gäller oavsett om personen är misstänkt för brott eller inte vilka andra vägar kan man gå inom brottmål som jurist? Ja, om man då har läst juristlinjen och väljer att gå, ska man säga, brottmålsbanan då kan man bli åklagare, man kan bli domare man kan bli målsägandebiträde enbart om det är det man vill arbeta med, det vill säga hjälpa brottsoffer att få sin rätt till varatagen i brottmål eller så kan man arbeta då som försvarsadvokat, vilket är vad jag föredrar Har du börjat med shorts på youtube? Ja, faktiskt! Under föregående vecka så laddade jag upp min första shorts här på youtube. Jag har ju hållit på med TikTok ett tag, som en del av er säkert redan vet. Men under föregående vecka så laddade jag upp min första shorts här på youtube. Oroa er inte! Måndagarna är fortfarande heliga. Varje måndag klockan 16.30 så har vi ett måndagsavsnitt här på Advokatsnack. Tycker du att cannabis bör legaliseras i Sverige? Ja, jag är för en legalisering. Sen kan det möjligtvis finnas anledning till vissa begränsningar, till exempel en åldersgräns precis som det är för cigaretter och alkohol. Och möjligtvis också att man har någon form av begränsning om vart det här får säljas så att det är reglerat på något sätt i specialbutiker eller till exempel Systembolaget polisen lägger ner enorma resurser idag på att hantera den här typen av mål, ringa narkotikabrott, i eget bruk De resurserna skulle man kunna lägga på betydligt allvarligare brottslighet enligt min uppfattning men som många av er säkert redan vet så är den här frågan väldigt kontroversiell en del är av helt motsatt uppfattning en del tror att jorden kommer gå under om man skulle legalisera eget bruk av cannabis huruvida det blir aktuellt med en legalisering eller avkriminalisering, ja det återstår att se men i varje fall så tror jag inte det är aktuellt med att eh, legalisera eller avkriminalisera eget bruk under de närmsta 5-6 åren mm. vad skulle du ha jobbat med om du inte var advokat? Ja, jag vet faktiskt inte jag älskar mitt arbete, varje morgon när jag vaknar så ser jag fram emot att gå till arbetet jag ser fram emot att gå på förhandling att uppträda i domstol men om jag av någon anledning skulle vara tvungen att sluta med det här arbetet så vem vet, kanske influencer på heltid vad blir påföljden om en rullstolsbunden person begår ett allvarligt brott? Ja, den omständigheten att en person har ett fysiskt handikapp det påverkar inte straffvärdet eller straffmätningsvärdet om den personen har begått ett allvarligt brott som leder till fängelse, ja, då döms den personen till ett fängelsestraff däremot kan det finnas vissa omständigheter vid ett förståndshandikapp om en person har ett förståndshandikapp eller lider utav någon form av psykisk störning så kan det rendera i en rabatt vid straffmätningsvärdet enligt reglerna i 29 kapitlet och det gäller den situationen då den här personen bedöms ha haft en nedsatt förmåga att kontrollera sitt handlande eller har haft en bristande omdömesförmåga om den situationen är för handen, ja, då kan den personen få en viss rabatt men ett fysiskt handikapp, ja, det renderar inte i någon rabatt hur gammal var du när du visste att du ville bli försvarsadvokat? Ja, jag bestämde mig ganska sent jag vet att jag fram till 19 års åldern ungefär var av uppfattningen att jag skulle arbeta som civilingenjör men någonstans där kring, kring 20 års åldern, så ändrade jag uppfattning och ville hellre bli försvarsadvokat så jag började läsa på juristlinjen, ett beslut som jag aldrig har ångrat hur ser du på att personer använder sig av hemliga ljudinspelningar för att undvika problem ifall de blir oskyldigt anklagade för något i sovrummet? vad säger lagen om det? man får givetvis spela in sig själv och man får också spela in en diskussion eller ett samtal som man själv medverkar i däremot ska man vara försiktig med spridning utav den här typen utav material spridning av en sån här ljudfil skulle kunna vara ett olaga integritetsintrång det kan också bli aktuellt med olovlig avlyssning om man inte själv deltar i diskussionen särskilt om den här inspelningen på något sätt är hemlig och okänd för motparten Har man verkligen rätt till nödvärn mot en verbal attack? i det fallet var det en kvinnas rätt till nödvänd mot en man. Hur hade det sett ut om rollerna var omvända? Hur mycket nödvärnsrätt har en man mot en kvinna? Ja, den här frågan den tar sikte på förra veckans avsnitt, ett bråk i en lägenhet. Det handlade om en kvinna som var förföljd och verbalt attackerad av en man och som hamnade då i en nödvärnssituation. Hon hade nödvärnsrätt som hon utnyttjade genom att använda sig av våld mot den här mannen hovrätten kom fram till att den här kvinnan gick för långt och dömde kvinnan för misshandel men hon fick rabatt, hon fick ganska mycket rabatt och dömdes bara till villkorlig dom och böter se gärna avsnittet för att förstå svaret bättre, jag slänger upp ett kort här och en länk nere i beskrivningen till avsnittet Ja, jag tror att det hade varit en viss skillnad i en omvänd situation. Om mannen hade blivit förföljd och verbalt attackerad av kvinnan så hade möjligtvis domstolarna kommit fram till att han också har befunnit sig i en nödvändig situation. Men om han hade använt sig av samma typ av våld i lika stor omfattning som kvinnan använder mot eh, mannen då tror jag att mannen faktiskt hade dömts till ett fängelsestraff. Jag tror inte straffet hade landat i villkorlig dom och böter. Märker ni advokater en ökning i antalet fall de senaste åren? Ja, det skulle jag vilja påstå. Framförallt det allvarligare skjutvåldet och bedrägerier är två områden där man har kunnat se en ökning eller känna av en ökning såsom som försvarsadvokat det får bli den sista frågan här idag jag vet att en hel del av er inte fick svar på era frågor men å andra sidan så lovar jag att köra fler Q&As här framöver jag hoppas att ni tyckte att avsnittet var intressant tryck på den där gilla-knappen i så fall och glöm inte att prenumerera på den här youtube-kanalen tack för idag, vi ses nästa måndag vad har du för favoritbok? munken som sålde sin ferrari vilken domstol har det godaste kaffet? Det finns inget gott kaffe i domstolarna. Vad tycker du om Saul Goodman? You better call David Massi.